kort division funkar bra även om det skulle vara så att man har decimaltal man räknar med. Vi ska titta på ett sånt exempel här. Om vi har talet 4,7 delat med 2. Då gör vi som vanligt. 2 går i 4, 2 gånger. Och det gick jämnt upp så då blev det ingen minnesiffra. 2 går i 7, 3 gånger. Men 3 gånger 2 är ju 6. Så att det är en kvar där upp till 7. Så det blir en etta i minnesiffra. Men det finns ju inget tal efter här. Men det gör det ju egentligen. För det finns ju alltid nollor, oändligt många nollor efter. Som vi kan fylla på med. Så 4,7 är ju samma sak som 4,70. Och då kan vi använda den här minnesiffran för då blir det ju 10 här. 2 går i 10 5 gånger. Men svaret kan knappast bli 235. 4,7 delat med 2. Det måste ju vara någonting med 2. Och alltså kommer decimalen hamna här. 2,35. Vi tar en till. 13,5 delat med 6. 6 går i 1. Det är ju 0 gånger, men vi brukar inte sätta ut nollan utan då istället så går vi på nästa, sätter ihop det med 3 så det blir 13. 6 går i 13 tar vi då istället. Och det är ju 2 gånger. Men då blir det ju en över, så 2 gånger 6 är 12. Då blir det en etta kvar upp till 13 som blir minnesiffra. Och då blir ju det här 15 i nästa steg som vi ska se hur många gånger 6 går i. 6 går 2 gånger i 15. Så sätter vi 2 där. Och 2 gånger 6 är ju 12. Så att det betyder att det är 3 kvar upp till 15. Så 3 blir ny minnesiffra. Men precis som vi hade här uppe så har vi ju ingenting att sätta ihop 3 med. Men vi kan alltid fylla på med nollor. Hur många vi vill. Och då har vi 6 i 30 istället. 6 går i 30 5 gånger. Och så ska vi sätta ut en decimal på ett lämpligt ställe. Och 13,5 delat med 6, då borde decimalen hamna här. För det kan ju knappast bli 22,5 eller 225. Den 2,25 är det rimligaste svaret. Så därför måste decimalen hamna där.